Snön yrde kring honom i en vansinnig dans. Han andades hårt och hjärtat fortsatte enträget att bulta i hans öron. Det var ett dunkande ljud som fyllde honom med glädje och panik på samma gång. Han var fri! Han sprang hela vägen ner till bryggan och hejdade sig bara kort ett par gånger för att med ängslig blick över axeln kontrollera om han var förföljd. Hej, jag heter Lars Rambe. Jag är 40 år och jag bor i Järlasjö. Det är jag som har skrivit kriminalromanen Spåren på bryggan. Den där morgonen när det hemska har hänt, då är det fullt med folk här hela vägen. Och längst här borta, där står poliserna och tittar ut på en överfrusen vak. Vaken som innehåller två stycken infrusna lik. En stackars mentalpatient och en ung societetsflicka. Det är här Spåren på bryggan tar sin början. 2005 flyttade jag och min familj till Strängnäs. Vi hade bestämt oss för att vi behövde prova något annat än Stockholm ett tag. Vi hittade ett jättefint hus i Storgärdet och vi flyttade dit. Det var en helt ny erfarenhet för familjen att bo någon annanstans än i Stockholm. Miljön där inspirerade mig och äntligen fann jag ro att börja skriva. Strängnäs är en väldigt intressant stad. Jag slogs av hur den här slutna staden med sin kyrka, sitt regemente och sitt mentalsjukhus på några årtionden hade omvandlats till en stad som kunde bli utnämnd till nyföretagarkommun i Sverige. Mälarlunden. En verkligt idyllisk plats här i Strängnäs. Här brukar jag åka pulka med mina barn. Men det var också här jag fick idén. Det är egentligen en ganska ruskig historia. Med ett mord här inne bland träden. Trädgårdsgatan. Strängnäs polishus. Det är här Sven Aronsson jobbar med sitt svåra fall. Det är här Maria Karlsson försöker leda de andra poliserna i jakten på en grym mördare.